Akta, akta! Du vet inte vad som händer med dem om du tar på stenen. Jag tror väl inte på det där på riktigt. Ja, jag tänker inte ta dem i alla fall. 6000 spänn. Jag skulle behöva att ni följer med mig och tittar på maskin. Den där känner jag igen. Det? Ja, men det är ju han som vi ska leta efter. Ja, det är konstigt. På ett sätt är ju allt som vanligt så här. Farsans maskin låter och... Men han är ju inte här liksom. Nej, jag fattar. Rullgardinen någonstans. Men vad tror du vi kan ta för dem då? 10 000 kan jag. 10 000? Jag tror verkligen inte vi kan få så mycket för dem. De är ju magiska. För de magiska, alltså de är ju verkligen inte det. Är det hon? Det är hon. 8 000 då? Nej. 8 000. Hallå? Hello. The Indiana Jones Association? Yes, that's us. You look young. Is that a problem? Or? We'll see. Can you show me the items? Yes, of course. Okay. Can you see them? Mm-hmm. And you found the upside of Lund? Yeah, exactly. Fields. Well, I have to say. What the fuck? What's happening? I'll call you back. What ska vi göra? Är din pappas maskin i garaget? Ja. Ring din pappa. Fan, svara inte. Nej, jag tycker inte öppna. Vem är det? Jag vet inte, men jag känner igen en av dem. Hallå? Vi är från polisen. Kan ni öppna? Fan, det är full liksom. Från gatan. Öppna dörren! Jaha, det är du som är Kristoffer Sandberg. Ja. Är du polis? Nej, jag är tandläkare. Det är därför jag har polisbricka. Är det någon som har hört av sig till dig senaste dygnet? Nej. Ingen som har tagit kontakt? Absolut inte. Det... Bor du ensam här, eller? Ja. Eller nej, med min pappa. Du bor med din pappa, ja. Är din pappa hemma? Nej. Varför är du nervös? Vad min kollega försöker säga är att vi utreder fallet med din försvunna pappa. Vadå? Han är väl inte försvunnen? Ja, din pappa har blivit kidnappad. Ja. Visste du inte om det? Nej. Du bor här ensam med din pappa? Ja. Och du har inte märkt att han inte har varit hemma?
Jo, fast det är inte så ovanligt. Det... Nej. Man säger så här då. Har det hänt någonting som du tycker verkar lite ovanligt? Alltså, det är någon i garaget, vet du? Nu? Det var någon som öppnade luckan. Och det är uppenbarligen inte din pappa i så fall. Det kanske du kunde ha sagt lite tidigare. Hur många är de? Ingen aning. Vad finns i garaget då? En maskin som pappa har byggt. Vad är det för maskin? Den alstrar energi. Vad skulle man haft? Nu måste vi gå där. Ja. Ni stannar här, okej? Okay? Är det klart? Ja, det är den där. Jävligt märkligt. Vad är det? Ja, jag vet inte. Det är inget här. Vad fan är det? Vad är det för något? Va? Vadå? Jag vet inte, det sprakar liksom till i hjärnan på mig. Gud, det blodet rinner ju näsan på dig. Vad är det en jävla smäll? Stenen i garaget. Jag tror jag vet hur allting hänger ihop.